Hej, jag heter Isak Udén och idag ska jag lära er Tuck No Hander. Tuck No Hander är ett jävligt skönt trick att göra över gap. Jag har kunnat det ganska länge. Men i alla fall, det första du behöver kunna, det är såklart att hoppa. Alltså göra ett själva B-hopp eller bungee jump. Så att du måste kunna hoppa. Och sen det andra du behöver lära dig, det är att du måste kunna hoppa upp och grabba med knäna runt styret. För när du gör en tuck no hander så går det ut på att du hoppar upp, knipper åt med knäna, tar ut händerna. Så då kan du börja träna så att du bara kör, hoppar och sen knipper åt med knäna så att du kör och sen typ så. Fast det är ju mycket lättare om du gör ditt hopp typ i en stor flyout eller något än att göra flat. Men i alla fall, när du kan köra och gräva den med knäna så är det bara att börja träna och ta bort händerna. Så du kan ju börja med att bara ta bort lite och sen göra större och större. Så gjorde jag. Men i alla fall, så då är det bara att du tränar, kör, hoppar, knipper åt med knäna. Och sen hoppar, knipper åt med knäna. Och sen är det bara att du börjar göra lite med händerna och landar. Och sen när du kan det, så kan du testa att göra större. Så det är hur du gör en tuck no hander. Nu ska jag visa i hopp. Så där ser en tuck no hander ut. Och tack för att ni tittade. Jag är ledsen att jag inte har lagt upp någon film på länge, men jag har gjort annat. Jag har varit bortrest och varit med kompisar och sånt. Men i alla fall, gilla, dela videon. Kommentera vad jag ska göra för tricks nästa vecka. För nu ska jag försöka lägga upp en video i veckan så att ni inte blir besvikna. Men tack för att ni tittade och hej då! Ha det bra!